morgon. Good morning. Vad heter du? Jag heter Mia. Hur gammal är du? Jag är 29 gammal. Jag är 10 år gammal. Jag är 10 år gammal. Var bor du? Jag bor i Fridhemsplan. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Grekland. Varför har du lila hår? För att jag gillar färgen color lila. När är du född? Born? Jag är född i juli, den 2 juli. Vem är din bästa vän? Min bästa vän är en kille som heter Filip. Vilken är din favoritmat? Favoritmat? Min favoritmat är paella. Hur många djur har du? Bara ett djur, en katt som heter Molly. När kom du till Sverige? Jag kom till Sverige 2014. Varför äter hundar Bajs. bajs? För att de gillar bajs. Vem har gjort månen? The moon? Ingen, den bara finns där. Vad heter du? Jag heter Mia. Hur gammal är du? Jag är 29 år gammal. Var bor du? Jag bor i Fridhemsplan. Var kommer du från? Jag kommer från Grekland. Varför har du lila hår? För att jag gillar färgen lila. När är du född? Jag är född i juli, den 2 juli. Vem är din bästa vän? Min bästa vän är en kille som heter Filip. Vilken är din favoritmat? Min favoritmat är paella. Hur många djur har du? Bara ett djur, en katt som heter Molly. När kom du till Sverige? Jag kom till Sverige 2014. Varför äter hundar bajs? För att de gillar bajs. Vem har gjort månen? The moon? Ingen, den bara finns där. Hej då! Hej då, ha så bra. Vi ses på nästa video.